Tjolio, välkomna till en liten konstig video i Overwatch. Jag har Kim med mig här idag. Det är jag som är Kim. Det är du som är Kim. Vi ska låta internet bestämma, eller det här hjulet ska bestämma då, vilka karaktärer vi ska spela i Overwatch. Vi får ha två stycken random karaktärer, för att den ena kan ju vara upptagen. Nu ska vi trycka här, vi ska få två varsina som sagt. Det är nästan som Mystery Heroes fast ändå inte. Ja, för vi måste vara de här under hela matchen. Vi kommer köra quick play. Då fick jag Hanzo! Och jag som är så bra på Hanzo! Då ska vi se vilken karaktär som Kim kommer få spela med. Alltså om jag får Genji eller Widow som inte jag kan köra nu då. Då... Biggan! Ja, Biggan! Yes! Kim får spela Biggan. Oh, nice. Och sen ska vi ha reservkaraktärer här då. Mm. Min reservkaraktär blir... Orisa! Vilket passar väldigt bra, för att det är en tank jag är bra på. Ja, oh, nice. Och sen har vi då Kims reservkaraktär som blir... Roadhog! Roadhog! Nu hoppar vi in i en quick play match. Då blir det han så här då. Vilket skin ska man ta på han? Ska man ta Classic, gamla fina Classic, eller Cyber Ninja? Då kan man ju inte bli arg på dig heller. Om man tar Classic? Ja, om du tar Classic. Ja, men då okej, jag är noob. Så ja, jag har inga skins till hans nej, över nu då. Nej, exakt. Och du har bara så här 40 stjärnor liksom. Hanzo är ju en av mina sämsta karaktärer. Går gärna in på Kims kanal. Ja. Vi gjorde en video här om dagen. När vi spelade våra sämsta karaktärer. Och då var Hanzo med där. Hanzo, Genji, Widow var våra sämsta. Ja, precis. Hej på dig, din gamla Reaper. Hej på dig. Mm. Nej, men det här ska nog gå bra. Vi ska defenda alltså, jättefint här. Du ser ju vilket jävla dream team vi är ändå. Alltså, vi har liksom precis. Två tanks, två healer och sen så har vi Dejo och Reaper. Ja, det är sant. Vi har ju faktiskt två damage. Ja. Grejen med, alltså, jag är jättedålig på att sikta med Hanzo. Ja, jag med. Det är så svårt att sikta på långt håll, för han är ju typ en sniper. Ja. Men det är så konstigt fall off, vad heter det, på pilen? Ja. Men det är ju lite ner, alltså man kan ju i sig sikta. Ska vi se, hur långt ifrån ska jag stå här? Man kan ju sikta liksom där siktet är. Hej på dig! What do you think jo, men typ där man, det är lite nedanför bara. Det är ingen fara. Kom, vi fixar det här! Jag skjuter iväg en... thank you! En titta pil där, kan vi titta på dem. Jag ställer mig vid en Reinhardt med min lilla sköld och han bara, thank you. Jag kommer till med din lilla sköld. Ja, visst är gulliga. Ja, nu kommer de! Jag ser ju ingenting, en stor riddare i vägen. Och nu kommer den där lilla han, hamster! Han bara. Jag tar han härifrån. Kom hamster! Det är bra det! Det är ingen chans mot Biggan! Yes, ska titta efter nej, snipers. Nej, Rodan, alla är döda där uppe! Tydligen, så är de det. Det här oh, jag kommer dö. Inte gå. Ta lite de skydd. Har sniper längst bort där. Ba! Oh, gud vad jag dog där. Jag bara frågade sönder appa. Micken. Nej, ni alltså, kommer dö. Alltså, damn! Ni kommer dö. Det är bara Reinis där nu. Kim, jag har 3 guld. Jag är en guld i elimination. Eller jag ska faktiskt prata och bli nervös här. Men alltså, hur dog de andra? De måste ju bara... Nej, det måste bli skitigt i vad som hände. Ja, eller de var ju 3 stycken på samma ställe. Jag vet inte vad som hände. Ja. Ja. Då får vi ta den där då. Jag skyller på att jag aldrig spelar som Hanzo och så... Fast det är ändå 3 guld. Det är meningen att du ska också. Ja. Nej, jag längtar inte till nästa match, för då får inte jag vara bygga längre. Nu har jag ult. Biggan, my man! Oj, oj. Ja, nu förstår jag bakom min sköld, David. Jag väntar lite med min ult, tror jag. Ja. Jag ska bara ta den här. Nej, va? Ja, fortfarande 3 guld. Han hatar mot mig. Tack! Det här är din lilla soldier. Där fick en. Sydney 600. Nu kanske det ser ut som att jag kan sikta med Hanzo, men det kan jag inte. Så, jag var tvungen att gå och tanta dem lite här på sidan. Ja. Ta lite skydd! Nu kommer Genji! Ja, jag ser ju allt hur han håller på och muppar sig. Ja, han bara vill retas lite. Ja, han kommer in och så bara, hejdå! Ja, nu kommer han igen. Nope! Han vill ju bara mörda mig. Jag går snart upp till han, vet du. Oh, soldier! Alright. Nu är jag min ult. Det är sniper där uppe, jag vet inte... Oh! Hur ska vi ta henne då? Ska jag... Det är du som får ta den här. Nej, men ska vi ulta eller? Åh, jag fick henne! Jag är så jävla bra på Daddy Hanzo. Jag måste heala. Här får vi ingen heals.
Här blir det inga heals. Nej. Nej, Reaper. För en gångs skull så kan jag sikta med den här jäken. Du mår bättre snart, okej? Okay? Hör du hamster? Ja, det är så varmt här. Och sniper uppe. Eller? Ja, hon är överallt och ingenstans. Överallt och ingenstans, ja. Det finns många sniper som är. Jag hoppar bak här och så ultar jag snart. Ja, nu kör jag. Och så kommer den där jäveln. Get behind something. Aj, jag dogade. Två guld fortfarande. Det är hårt liv att vara hans. Vi klarar det här, gjorde vi. Godnatt, grisen. Grisen! Det går bra för dig, eller? Ja. Jag har en guld i alla fall. Ja, hamster! Åh, jävlar, han lägger upp miner. Åh, han gud vad läskigt det var. Pruttminer. Och så har vi sniper där uppe också. Är det bra, det är bra, Reinhardt, det är bra. Jävla jävel! Reinhardt och jag, alltså. Bästisar. Arsel Jenny hoppar in med sitt arsla i ansikte på mig och arsla mig rakt i ansiktet. Gud vad mycket arsel. Ja, men har du inte sett Jennys arsel? Jennys arsel, sa du det? Ja. Mm. Bra där. Ja! Du, jag missar dig alltså. Headshot, mother trucker. Alltså. Hör du här, man? Hamster! Dans hamstern! Danshamster, har du en dans-emote den här jäken? Nej, för alla dans-emotes är väl... Ja, det är anniversary, ja. Ja, precis. Oh! Det är party! Alltså, deras sniper är inte så jäkla bra. Eller så är det jag som är bättre än den. Jaha, du. Vad är det? Du är där uppe, ja. Ja. Du vet, jag är ju så som vanligt så himla fokus på punkten. Åh, Du fick lite här. Hur fan är han singelultar på mig bara. Ja, typ. Tack. Vad är det för nytta? Nej, han hatar alla som är på den här sidan. Ja, nu har inte han någon ult kvar i alla fall. Nej, nej, det har han inte. Det händer inte så mycket nu. Någon lefta. Ja, det är det andra laget. Sant. Nu är sniper där igen och ja, på. Ja, jag vet. Alltså, han är skitjobbig. Jag fickna. Vad fick du? Nej, döda inte alla. Jaha. Oj, jag börjar bra, brippa. Åh oh, jävlar, det är kom hit då, kom hit då, kom hit då. Det är bra, vet du, jag och Reinhardt. Best friends forever. Ja, jag har ult igen så att... Alltså det kliar på armen, jag vet inte om ni förstår. Hur mycket det kliar på min arm, alltså det går inte, jag måste hålla upp själv. Nej, det går inte att klia. Jag bara... Jag tar den där jäveln! Han är spöke! Ta! Mörda spöket! Är det bra? Oh, nu, jag måste ställa... Nej! Nej, jag sover! Det kliar! De mördar mig! Jag sover! Det kliar! Åh, oh, frusse! Oh, oh, minut, oh. Åh, oh, nej, nu dör ni bara som små... Ah, här, det är ju för fan en cowboy där nere! Det är tur att deras lag inte samarbetar. Ja, det verkar ju inte som det i alla fall. Vad har de för någonting? De har en healer. Det är två healers har de. Som har det? Ja, och en hamster. Två healers och en hamster. Låter som en dålig svensk komedi. Med Felix Herngren och... Vad heter han? Svenska språket. Men jag vet inte. Men han som är... Fredrik Lindström heter han. Pow! Right to the kiss! Det är bra, kom igen då. Nej, alltså nej, jag drar av den här nu. Det är en drake där, ja. Jag fick ingen, va? Nej. Nej, vad bra. Flyttade på sig. Tar vi sniper där borta istället. Hamster! Pass gas! Pass the gas! Oj! Jag blev rädd, älskling. Jag blev rädd. Nej, men så kommer han där. Kommer han att ulta? Ja, snuskisen. Men vi är ändå tre pers på punkten här, va? Ja, någonting. Jag vet inte. Det kliar. Ja, det är mycket kli nu. Ja, jag är nervös. Så. Nej, men det går väl bra det här, va? Du behöver inte healing, okej? Okay? Du har jättemycket liv. Hamster! Säger han. Cowboy!
Ja, bara mör. En Tracer bakom här också. Ja, precis. Du får lite där så du kan deala med henne alltså. Ja, tack så mycket. Tack ska du. Snälla älsklingen. Även det gick bra det här, nu håller vi punkterna bara. Ja, fast droppa inte här igen du. Nej. Det har man lärt sig, det kan man inte göra. Hör du hamster? Hamster kommer! Hamster på punkten! Hamster på punkten, hej! Du är bara få döda hamstern! Ta den där du! In på punkten är det! Yay! Jag tänkte att jag ska hoppa in i min drake även. Titta, det gick bra. Det gick skitbra! Ja! Titta, jag sa ju det. So how? We won! Men då var ju inte konstigt. Jag tror det var han som tjatade om healing hela tiden. Jaha. I wrote her. Jag kollar inte ens i chatten. Nej, det är bra. Det ska man inte göra. Nej, det där var ju din second main. Min second main? Ja. Du är mitt andra val. Ja. Vad säger du? Ska vi ta en match till och ta våra andra karaktärer? Ja, det tycker jag. Vad äcklig du var där. Kom fram bakom och hör dig bara, want some candy? Ja. Du fan vad äcklig. Okej, jag är ju inte så bra som Rodog heller. Jag tror att det är nog ändå upp där. Nej, okay, nej. Det lyckas du bra på, antar jag. Jag gör så här att jag drar ner dem. Nej, de var inte ens där. Det är jag tror att det är en tanke som jag är sämst på ändå. Jag vet inte om man kan räkna med hem. Jag trycker upp sköld här så köttar vi in på deras jävla... Jag köttar på skölden, jag köttar. Ja. Skölden är snart borta. Här får vi en ny. Haha! Barrier destroyed! Nu har vi någon byggan eller någonting. Någon slog mig hårt i ansiktet. Jaha. Jag mördar Reinhardt igen. Eller ja, den där hamstern är ju rätt... Åh nej, David, hjälp! Nej, tack så mycket! Du räddade mig verkligen där. Ja. Ja, nu har de bomber och granater här. Want some candy? Och sniper där, den ska jag putta ner. Alltså vi får väl försöka gå in David, alltså jag känner att... Ja, vi måste göra det. Vi får kötta in henne som helst. Jag köttar. Ja, gör det. Jag håller mig här och mördar vid... Nej, nu köttar jag vidare. Nu kör vi. Hej, din gamle... Jag har snart min ult här. Young Gray! Alltså det händer så jävla mycket! Nej! Han körde Reinhardt bajs på mig. En Reinhardt bajs? Ja, det gjorde han. Jag hade precis min ult. Ja. Jag gråter. Ja, men nu tar vi den till. Kom igen, Sabra! Ja, nu kör han ult här. Nej, men var som dog? Ja, snipern dog. Nej, nej! Alltså, du är inte svårare att träffa för att du hoppar, din lilla Junkrat. Det är någon som är på objektiv igen. Ja. Det är det som är bra med Sombra här, att hon kan liksom komma undan alla sköldar. Hon kan komma bakom och pusha bak de andra. Ska bara få ihjäl den jävla skölden och sen deras healer. Bakom! Mwahaha! Ja, det är bra, Kim! Kör! You power up, säger du? Jag tar bort minerna. Du, jag gjorde inte mycket av den där power-upen, men alltså, nu är de borta i alla fall. Fy fan, vad bra vi tog det! Du är bäst, Kim, i världen! Tack, va? Ja, oj, vad snäll. Ja, hej, Reaper. Han är bara spöken. Opa lite. Så. Woohoo! Ni är så snälla som healar mig allihopa. Ja, nu var det en som ragequittade. Nej, Pokémon-meme eller vad Pokémon-meme eller vad det stod. Pokémon-meme, ja. Jo. Nej, nu är det någon... Ja, det är våra som bubbar. Ja. Oj, jäklar vad jag blev mördad där. Tack. Det var nära på att jag började skicka healing på dig. Ah. Oj, det är bredvid oss. Ja. Ah. Men gå in med dem annars. Ah, okej, ja. Hej, hamstern. Barrier destroyed! Alltså deras hands då alltså. Var är du? Är du död? Mitt där är du.
Ja, nu kommer de närmare. Åh, oh, jävlar! Kommer draken där! Oj, Fangs kom där, hoppsan. Jag skulle säga så, att jag har min ult. Ja. Våra nu är alla ute här för fan. Våra sombran var bakom oss, eller bakom dem. Vad sa du? Sombran var osynlig bakom. Den jäben. Det var svårare att pusha in här faktiskt. Ja. Vet du, jag har ju min ult nu alltså. Ja, jag har också ult. Då... Oh, nej! Men hör du, Anna? Ungen! Vi har en Hanso som kommer bakifrån. Okej. Okay. Där är jag. Ska du ta han? Ja, men det är svinjobbig. Ja, men han klättrar bara upp här och är tunt. Men du kan gå, så kan jag gå och ta han. Ja, jag sticker. Hörde du? Du får inte pocket heals. Är han där borta och ser, för jag tycker jag hör honom. Den McCree här. Och så har jag en hamster i baken också. Åh, hamster död! Nice, draken. Kom en till bakifrån. Japp, där var den. Jag var letig efter han, var jag. Han ser kaxig, inte sant? Åh, vad jobbig han var. Ah, men Jesus! Kan ni sluta, eller? Nu kommer det High Noon också. Ja, han dog. Eller, nej. Jag vet inte. Det händer så jävla mycket. Men nu kan vi gå in, tror jag. Ja, jag nu är det bara Reinhardt där borta. Jag tror Tobbe där, eller? Jag vet inte, jag bara petrar det. Ja, det är bra. Kör du. Svinbra! Det är bra, det är bra, det är bra. Fy fan vad vi tog nu där! Nu vet jag, nu vet jag. Nu är den här. Alltså, jag ser inte, det är så mycket folk, alltså. Åh, jävlar! Han ultar, han ultar. Det är bra, healing enough. Ja, tack så mycket, Anna. Tack, tack, tack. Alltså, det är så svårt att göra sig av med hans minor. Ja. Tobbe! Åh, oh, nej, jag dog. Jäklar vad vi tryckte in bra, oh, där, den är kvar. Jäklar vad stryk vi fick där. Men vi tog åtminstone två, så. Ja, det var så lite kvar på ringen där, alltså. Vår sniper bara står mitt i gången. Vilket tillfälle vi fick. Och nu kommer vi få sånt tillfälle igen. Ja, får ladda upp ulten igen. Ja. Jag har nästan ult, jag är 70. Hey hamster boy. Men nu har vi han här bakom igen. Han luppar. Så du är så irriterad på han så. I'm almost dead. Jag drar tillbaka. Du behöver inte heala, jag kan ta dig på spån. Hörde, jag är på väg till spån. Tack, okej. Oj. Nu har jag ult. Vad bra. Hur går det för dig då? Du har 66, okej. Okay. Ja. Ja, men då har du den snart också. Det är bara att de är ju så himla... Alltså den där Hansen som är här och snurrar burrar hela tiden. Ja. Så jobbig. Åh, gud vad jobbig den. Jag försöker mörda av hans sköld där borta bara. Jag pepprar för fullt. Så, nu går jag in här. All right, all right. Här får du sköld. Ja, men han körde ju... Åh, High Noon också. Allting körde han. Ah. Fast han fick bara mig. Hej Tobbe! Vår sniper är lite för ivrig. Hon skjuter hela tiden. Hon låter inte vapnet ladda upp. Ja, ah, okej. Okay. Skilt i den. Åh, oh, nej! Alltså, det är så jävla spännande nu, alltså. Vi har 30 sekunder kvar nu bara. Han är uppe bakom dig. Ja, ah, okej. Okay. Ja, jag hade åt båda sidor. Jag hade lite överallt. Fan också, jag hinner inte tillbaka. Vi måste in och... Där! Bra, Sombra! Det är bra, det är bra. Hon nu hoppar ju bak. Hon hade 23 pers på sig. Ah, nej, det är knappt så jag hinner jag in, alltså. Jag gick rakt in i det där. Ja. I alla stjärtar gick jag in i. We're almost out of time. No slacking now. No slacking now. Jag hinner inte. Nej. We're screwed. Ja, men vi vann förra matchen ju. Ja. Och sen så tog vi första punkten här. Precis. Alltså det tycker jag är jäkligt bra effort för oss som ändå inte körde några som vi... Alltså vi är inte våra main. Oh, och vi ändå. Vi gjorde vårt bästa, tycker jag. Sitter du och äter damp? Jag sitter där, jag var så arg på honom, så tänkte jag, jag går efter honom, så bara, nej. Nu jäklar jag. Nej, jag har inte med det länge, tänkte jag då. Fan, var du mördad nu? Ja. Och sen,
Hammond och han bara denied. Så där ska man ulta med Rhodes. Titta, damer. 18 000 damage blocked. Ja, tack för att ni kikade i alla fall. Det var kul att ni kom och kolla på den Overwatch-videon. Jag är på Kims kanal och så hörs vi i morgon något helt annat. Hej då. Hej då.